Jag kan inte. Jag kan inte. Okej. Hej. Vår vanliga julvärd är tyvärr borta idag då han råkade ut för en rakningsolycka och råkade skära upp ansiktet. Ja, det är jag som ska öppna lucka nummer, vad är vi på just nu, 19 om jag inte har fel. Så tycker jag att vi gör det. Vem är du? Vem är det här? Här delar man. Här delar man. Nej, vad gör du? Behöver inte göra det. Iväg! Jag måste ut dit också för lucköppningen. Nu går vi öppna lucka nummer 19. Oj, all denna press. Öppna första luckan någonsin i mitt liv. Måste jag bara hitta lucka nummer 19 här. Oj, vad händer nu? Förvirrade magiska händer. Där är lucka 19. Tack magiska händer. God morgon, god morgon. Så, nu är vi på väg till Halstaviks busstation. Klockan är typ 6.25. Jag är nyvaken, men vi ska vlogga idag. Det är lite kul. Men det är lite awkward att gå och filma. För ingen är vaken och så går jag och pratar med mig själv. Det känns jättekonstigt. Så, vi hörs. Häng med på min dag, mannen.